Kolla, plockar! Fucking lacker. Jag sitter fast. Axel! Aj! Du ful! Förlåt. Jag kan inte köta han, kolla här. Jag funderar på att köpa facet. What the fuck? What the fuck var det där? Oh, I fucking be 50. Oj! Connector, oh my god, best info. Connector. Oj! Nice. Spray of get right. Oh, vem fan är get right? Who's get right, dude? B. Fucking flytta på dig, du fet! Jag får fan panik på dig, Axel. Förlåt, jag är tvungen, jag tycker det är så jävla roligt. Han stod ser upp på knä framför mig och tvungen att ta chansen liksom. Alltså det känns så konstigt att köra på den här sidan. Nej, det här går inte. Oh! Surprise motherfucker! Sebbe! Oh, short! Jag gör som fan. Jag var OJ! Jag kollade på chatten! OJ! Okej. Okay. Vad fan, vad gör du? Jag kollar på chatten. Vad fan? Jag kollar på min och minsta chatt. Vad fan sitter han kvar på A-sikten? Oj! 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 Kom igen Axel, kom igen nu! Det är alltså det... Du vann! Oh! Du vann! Yes! Axel! Vips, jag vips, killen som vann den! Bra Axel, nu lägger du av. Lägg av nu Axel. Axel, spela inte mer nu. Axel, vad är det som låter i bakgrund? Axel, kom hit och rädda mig, jag dör killar. Axel, ring ner sidan. Hallå, Johannes och Lasse, jag hör det här gjort. Jag måste kolla på den nu. Fan vad bra Axel. Gobi. I believe I can fly. I believe.